Hej, välkomna, Kevin. Jag har ju valt att visa den här bostaden för att jag gillar den otroligt mycket själv. Dels att det är en öppen planlösning, läget, det är två stora sovrum, ett fantastiskt badrum och en balkong i söderläge. Ta en titt på lägenheten och så syns vi på takterrassen så får vi se vad ni tycker. Välkomna. Ja, vad tyckte ni? Visst var lägenheten fin? Och med den här takterrassen så blir den fantastisk. Här kan ni både grilla, hänga i soffan eller bara relaxa i solstolarna. Och inte nog med det, ta en titt på den här havsutsikten. Nu har jag också tänkt att visa poolområdet, så häng med. Ja, vad sägs om det här fantastiska poolområdet då? Det erbjuder en barnpool, en stor pool för motionssim och längst bort en jättestor jacuzzi. Och det finns också en minigolfbana. Och det jag också gillar med den här bostaden är att inom gångavstånd så når du närmsta köpcentrum och inom 5 minuter den närmsta golfbanan. Om du gillar den här bostaden precis som jag, kontakta mig på Fastighetsbyrån. Mitt namn är Joakim Högberg.